torsdagen den 6 mars år 2003. Jag då Linus Persson och bakom kameran Kjell Persson är hemma hos Sture och Rosa Dahlström på Morgatan i Skillingaryd, där vi tänkte vi skulle prata med Sture om hans levnadshistoria lite. Ja du Sture, du kan väl börja och berätta lite var du föddes och hur du hade med syskon och skolgång och liknande. Jag är född på Gäddan 6 i Skillingaryd 1914, den 19/10. Och där uppväxtes jag med 5 syskon. Mamma och pappa, Alfred och Magda Wallström. Och jag hade fyra syskon, vi var 5 i alla fall. Vi har i alla fall växt upp i ett gott hem, kan jag säga att vi gjorde. Pappa han var smed och mamma hon var född utav en grävarsläkt. Du var född 14 säger du, 1920 då var du 6 år. Hur var 20-talet här i Skillingaryd? Hur mycket fanns det av Skillingaryd 1920 exempelvis, 20-talet? Det fanns inte mycket i alla fall på den tiden. Där jag växte upp där var Sturegatan fanns inte då, utan det var bara en vanlig väg som vi gick på. Och när jag exerade 1934 så skickade jag brev hem och skrev Sturegatan 21 och därav blir Sturegatan. Sen 1939 när jag hade varit exerat, att legat inne i 2 månader, så kom jag hem och då träffade jag Rosa en kväll och frågade henne då om jag får följa med henne hem. Och hade vi varit på Philadelphia en kväll och så på så vis så träffades vi. Vilket år gifte ni er? Vi gifte oss 1941, den 13 september. Så ni har varit gifta över 60 år? Ja, det har vi. Hur har det varit hos att vara gifta så länge med honom? Jo, det har varit bra. Kan du berätta lite Rosa om när du är född och hur du växte upp? Ja, du, jag är född i Götafors, Svensbygget. Och vi var 9 syskon. Det var inte så lätt alltid med både det ena och det andra. Och vi bodde i ett rum och kök ända tills min yngsta var 2 år. Då fick vi byta lägenhet och fick 2 rum och kök. Då bodde ni 11 personer där då? Ja, det gjorde vi. Men när ni hade gift er, ni flyttade till Skillingaryd och vad jobbade du med sånt då, Sture? Det första jag började arbeta så var det 1928 och det var hos Gustav Johansson på hans möbelindustri. Men det var jag inte mer än 2 månader. Sen flyttade jag till en som hette Jansson och han hade verkstad vid kvarnen. Där var jag i 3 veckor och där fick jag inget betalt. Sen slutade jag där och började 1930, den 14 maj 1930 på Thulins vagnfabrik som smedlärning. Och där var jag tills 1950. Slutade jag där och började hos Stig Nilsson. Jag började 1950 och slutade 1974 för jag fick ont i ett ben. Jag kunde inte arbeta. När ni gifte, byggde ni huset direkt då eller bodde ni på andra ställen först? Vi bodde vid Vasagatan i Fryborhuset. Minns du det? Mitt emot Harald Johanssons
ett uthuslinne och så var det lägenheter. Ja, det kommer jag ihåg det, ja. Det är där, det är hyreshus nu, ja. Ja. Där bodde vi tills Bengt Johansson byggde hus 1949. Och där flyttade vi dit 1949, jag tror det var i december månaden. Och där bodde vi tills jag byggde 1954. Sen när vi inte kunde ha huset längre så sålde vi det 1995. Sen har vi bott här nere på Mogatan 14 sen dess. Och här trivs ni bra? Mycket bra trivs vi här. Ni är ju bägge aktiva inom Philadelphia. Är det något ni har varit i hela livet eller har det kommit på senare år? Vi gick in i Philadelphia 1941. Ja, gjorde vi. Gick in i det. Och jag var ju med i Berggrupp från 35. Ja. När vi har det. Och trivs riktigt bra. Jag spelade ju fiol. Började spela fiol 1927. Och höll på tills att jag inte kunde spela mer för jag har fått ont i en arm. Så musiklivet har varit mitt stora intresse. Det är väl något av mina bröder med. De spelade fiol, va? Ja, Nisse spelade fiol. Och Rune klarinett och Karin piano och Britta piano. Men Karin dog ju 1985 i februari. Men Britta lever och bor kvar nere i Giftesö och bor i Flahult. Och Rune bor i Stockholm. Kan du berätta lite om det antal år det var när ni hade byggt huset och sånt? När, jag vet inte hur det gick till riktigt när ni fick av er att liv och barnbarn och allting där nu. Berätta lite om dem. Ja, han bor ju i Hässleholm. Han har två flickor, en bor i Kristianstad och en i Göteborg. Och det har gått bra för honom, man har en verkstad som heter System Service. 8 anställda har han. Mm. Hur gammal var han när han kom till er? Han var 5 månader. Så han har skött sig bra där nere. Och ni har kontakten, han kommer hit och ni åker ner dit. Ja, men ja, han ringer skossen dagligen. Jag är ju personligen ganska intresserad. Du och min morfar Bengt Johansson Sture, hade ni någonting som hette resorindustrin eller vad hette det? Ja, det var det att Bengt började ju med det resorindustrin sig tillsammans med Gustav Fransson och en som heter Samuelsson. De var 3 stycken och det började nere i Philadelphia. Det var en lokal där nere, jag tror det började 40, någon gång på 40-talet. För jag började där 48 och sen slutade vi med det, vi höll på i 10 år. Vad gjorde ni för någonting? Vi gjorde resorer till fåtöljer. Alltså den här fjädrar till fåtöljen. Och det var ju en stor åtgång för det. Men det var bara en ren fritidssysselsättning? Ja, det var. Ni hade ordinarie arbete bredvid det? Ja, det hade vi. Jag arbetade i smedjan och Bengt arbetade på regementet. Sen hade vi detta som ett fritidssysselsättning. Men det gav ju inte så mycket så att vi kunde direkt leva på det. Men efter 10 år så var det slut. Du har ju varit med mycket din dag, Sture. Du har sett förändringen. Ja, när du växte upp då på 20-talet som jag säger.
Det fanns inga moderniteter, det fanns knappt några bilar, skiljningar, och det fanns ingen tv eller någonting. Kan du berätta lite om, ja, sådana här episoder du har varit med om, det här med utvecklingen? Trodde du att du skulle få så här en dag? Det kunde man inte tro, för man hade ju inte den förmånen att precis vad man hade. Det gick ju inte. Det bästa man hade så var det att man kunde cykla. Och sådär, så att, men cykling, det har varit mitt stora nöje. Jag cyklade nämligen Siljan runt på 10 dagar. Fick 50 kronor i semesterpengar. Och när jag kom hem så hade jag 10 kronor över. Och då hade jag åkt runt i 10 dagar. Så att... Och på ett ställe minns jag, jag var i Örebro. Där fick vi, skulle ta en lott och köpa en lott, och så var det en motorcykel som var stod på spel. Och jag gissade på det där, och det skilde 4 kilometer på en sträcka som ni skulle gissa. Så det blir inte någon motorcykel, annars hade det varit fint att fått en motorcykel och lämnat cykeln där och åkt runt. Men när jag var uppe i Borlänge så träffade jag Erik Eriksson och Bertil Magnusson. Då kom de på motorcykel, och då frågade de mig, vad gör du här? Sa de, jag ska åka Siljan runt, sa jag. Ja, det har vi gjort nu, så nu ska vi åka hem. Vilket år var detta? Det var 1939. På sommaren. Det var 120 mil. Sen har det gått. Bil, det köpte jag 1962. Tror det var. Och den hade jag ända tills vi sålde huset. Och då fick Emma den, för att jag kunde inte köpa bil när jag hade tagit av mitt ben. Så att det gick inte att köra. Jag hade ju kunnat fått en handikappbil, men jag ville det inte, utan jag ville hellre lära mig att gå när jag hade blivit benamputerad. Du nämnde benamputation här lite. Du kan väl berätta lite hur... Ja, vad som hände med benet och var din väg tillbaka. För jag menar, trots att du är till åldern kommer, du springer ju som en 17-åring här på gatorna. Jag fick ett stort bensår som var 13 gånger 8 stort. Och där i september månad kom upp en tumör. Så gjorde jag, låg på hudkliniken i Jönköping, och när doktorn sa till mig att det ska bli röntning på benet, och när de röntgade benet, då sa doktorn det att det har kommit en tumör och den har gått ner i benpipan. Och när doktorn undersökte mig, det var doktor Reidar Gustafsson, då sa jag till honom att då kapar vi benet, sa jag. Du var vilken hårding som kunde säga sådant. Nu har du sagt detta själv, sa han. Jaha, det står jag för, sa jag. Men du kan inte få det precis nu med detsamma, för det tar en tid. För att vi måste förbereda för operation. Så du får vänta tills den 22 november 1994. För jag sa att jag vill bli 80 år först innan jag kapar benet. Sen när jag hade blivit 80 år, då kapade vi benet. Var är det kapat någonstans? Det är ett kapat 10 cm nedanför högerknäet. Men 80 år gammal, och hur gick det att börja träna upp sig? Det gick mycket bra. Så att de blev
förvånade där uppe att jag kunde lära mig att gå så fort. Så när jag hade fått den andra protesen så sa jag för mig själv att nu ska jag lära mig att gå, för att jag vill inte ha någon. För de erbjuder mig en termobil för att jag skulle få åka på den. Då sa jag att det vill jag inte ha, utan jag sa att jag ska lära mig att gå. Så jag gick 100 mil på 2,5 år. Hur många rollatorer och proteser har du slitit ut? Det är detta jag har nu, det är den tredje. Och 2 rollatorer har jag. En rollator har jag slitit ut. Vi är här i deras fina, välpyntade, ordnade hem och pensionärer, bägge 2 pigga och glada. Hur ser en vanlig dag ut för er, Rosa? Ja, det går rätt så långt i vägen. Vi ligger lite längre på morgonen och sen på dagen så har vi lite för oss här hemma och sen Sture går ut och går ibland en sväng. Och ni hänger med i världen genom att läsa tidningar och radio och tv? Och... Vi klarar oss själva, vi behöver inte ha någon hjälp än. Så länge jag får vara så frisk så är vi belåtna. Du Sture, berättade ju innan, du har jobbat på Tullins i många år. Det måste ju finnas många, mycket att berätta om där och roligt folk som du jobbade ihop med. Ja, det var roligt, det var, jag måste säga, många gånger. Men jag kommer inte ihåg allt nu för att... Men kan du nämna några du jobbat tillsammans med? Det var bror Gustafsson, han var julmakare, eller han skodde jul. Och Nyqvist, han gjorde det mest med loketrä. Och Wenberg, han var ju en gammal sig och pappa och jag och Nisse, vi arbetade i ett lag. Vi hade ju så att vi var inte så beroende för det var ju dåliga tider och dåligt betalt var det. En gång så var det att vi hade betalt en viss summa för att vi skulle göra vagnar. Och då sa Tullin en gång att det går inte att sälja några vagnar alls, utan nu måste vi sänka priset med 1 krona. Och då hade vi 7,75 och så satte de ner priset till 6,65 för att göra en vagn. Och när det var färdigt priset, då kom han ut med en lista på 100 vagnar. Då tjänte han 1 krona på varje vagn där. Och han var ju enbåtshärskare Tullin, så vi hade ju ingen fackförening på den tiden. Fackföreningen gick jag in i 1938. Och det började med då Gunnar Blanche var ledare för det. Sen har jag höll på i fackföreningen ända sedan dess. Men då hjälpte det ju lite grann med att vi skulle få bättre betalt. Men sen 1950 när jag slutade, då gick det över till vagnar med gummihjul och sen blev det sämre och sämre. Du började hos Stig Nilsson, sa 1950, vad gjorde du där för någonting? Där började jag först med gassvetsning i 2 år. Sen började jag med elektrisk svetsning därefter. Vi gjorde stålrörsmöbler. Och Åke och Stig började i Älgens verkstad och göra Merle. Men 1952 så delade Åke och Stig på sig, för att Stig ville göra rörmöbler och Åke Svensson, han ville hålla på med Merle till
väskor och sådant, så de delade på sig där 1952. Och nu så är det ju inte så bra där uppe. Vilka jobbar du med ihop under tiden hos Stig Nilsson? Det var Lasse Ryman, Rolf Petersson, Ingvar Stark, Hasse Petersson, Hille Persson, en som heter Stig Johansson, Nils-Åke Karlsson som är gifte med Anna-Lisa Ekblad, och Jan Hansson arbetade där, Arvid Nyman, Gustav Olsbäck, alltså svärfar till Stig, och herre Gustafsson, före detta vägarbetare i vägförvaltningen. Gunnar Blank var också, va? Och så Gunnar Blank, ja. Om vi hoppar fram och tillbaka, om vi går lite skoltiden. Vem hade du som lärare och finns det några av dina gamla skolkamrater som är i livet och vilka var det mer som gick där? Min lärare var skolan, alltså fröken, hon hette Andersson i småskolan och Wallestrand i folkskolan. Och de som lever än idag utav mina skolkamrater är Yngve Gustafsson, Alci Wittbom, Greta Löv och Toralf Klövstad, men han bor i Stockholm. Och så en Astrid Abrahamsson i Vaggeryd. Det är de som lever kvar. Gjorde några rackartyg i skolan eller i din ungdom? Ja, det gjorde vi inte. Det var så att en gång när vi var i småskolan så hade ett flygplan ramlat ner över vid Slätthultet. Och då så var vi, sprang vi dit upp. Men det fick vi banne för ut och lärarinna när vi kom tillbaka. Det måste ha varit en unik händelse på den tiden, ett flygplan hade stått där. Ja. Det får du berätta lite mer om. Nej, det var det att när vi fick reda på att flygplanet hade stöttat uppe vid Slätthultet, så sprang vi som kunde komma ifrån skolan upp till Slätthultet och titta på detta flygplan. Men det var, jag började i skolan. Började jag skolan och konfirmerades 1928 för... Ja, vad ska vi berätta mer om? Du sa 41, tror jag det var du sa, du gick med i Philadelphia, du och Rosa. Var Philadelphia relativt nystartat då? Eller var det började... Vi började bygga Philadelphia 1939. Där köpte en mark utav Anders Karlsson. Han hade haft hönseri nere vid Gropabäcken. Där köpte Philadelphia en mark för det hade tänkt att köpa NTO, men vi ville inte sälja det. Det var ju Karle Kjellgren som var ordförande på den tiden i NTO. Och vi ville inte sälja. Annars hade det varit bra. Men byggdes Philadelphia i den utformningen som den är idag, eller har det byggts till och ändrats flera gånger? Nej, det byggde som de har byggt till. Byggt till neråt Gropabäcken till 1982. Byggde
sig till, för då var när Klen, var här. Berätta lite mer om Philadelphia. Vad var det? Lite gamla vänner ni har träffat där och sånt där. Och tillhör ni det äldsta i församlingen nu eller? Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Det är jag och Maria Claesson som är äldst i församlingen. Maria som kvinna och jag som man. Hon är 92 år. Hon är 92 år, född 1911. Och jag var född 1914. Så jag är äldste manlig och hon är äldste kvinnlig. Och vi har haft ett rikt musikliv i Philadelphia. På den tiden så spelade jag fiol och David Hamlin spelade fiol. Och Tobias Kalm, han spelade cittra och var ledare. Karin Hamlin har varit ledare för strängmusiken. Jan Klen var ledare när han var här, kom hit 1980. Och var här i, var det 3 eller 4 år så han var här. Sen hade ju skiftat olika ledare. Och nu, den ledaren som är här nu, han heter Göran Stålhammar. Och var kommer ni för Dalsland? Upp i Värmland. Hur många pastorer har du hunnit med? Ungefär, men det är åtskilliga som har passerat genom de här åren. Ja, det har varit ungefär 4 och 5 år varje. Så då kan man räkna ut ifrån 1900. 40. Ja, 1940 kan vi säga. Om vi säger då att det har varit här 4 och 5 år var och en. Så det är en 10 stycken. Ja, det blir ju minst. Ja, minst 10. Vem har varit längst där? Einar Claesson har varit här längst. Sen var ju Klen var här i väl 4 år. Sen har det ju växlat. En del har bara varit det några år. Sen har vi haft flera vakanser när vi inte har fått någon föreståndare. Då har vi haft vakanser som har varit lite kortare tid. Men nu har vi en fast anställd. Vad har varit era intresse förutom församlingen, några andra föreningar sånt varit med stor och andra hobbys du har haft? Det har vi inte varit. Jag har varit väldigt, jag var väldigt schackintresserad på mellan 30 och 40-talet. Ja, det var. Annars några andra intressen har vi inte haft så, på så vis. Vi har varit med i några föreningar så. Ungdomsåren, Sture, innan du träffade Rosa och efter att sluta skolan, vad hade ungdomar att göra på den tiden när skiljningar? Stod ni framme vid armén och pratade eller vad hittade ni på? Nej, vi var ute och gick mycket. Vi var tre pojkar. Det var Nisse Claesson. Och Josef Åberg och en Lennart Johansson och jag, vi var ute och gick mycket. Jag minns en långfredag, då gick vi till Vaggeryd fram och tillbaka. Men alltså, något föreningsliv sådant, det har jag inte varit med om. Så jag har aldrig varit inne i något. Någon politik och sådär. Det är man fri ifrån. Om vi återgår lite på 20-talet när du växte upp här, Sture, hur skillningar såg ut. Du sa att Sturegata fanns inte. Hur mycket var bebyggt här egentligen? Ja, det var inte mycket. Där jag bodde omkring här, Gäddan 6, det var ju inte bebyggt. Det var fjäderfabriken,
Åberg hade en fjäderfabrik. Då där Johan Johansson var och gjorde fjädrar till Åkerdon. Var låg den? Den låg våra tomt var grann med fjäderfabriken. Och sen var Karl Davidssons jämte där. Och sen så var det Björkens. Och de hade mjölkaffär. Och sen var det Reinhold Johansson. Och sen var det Grundits. Det var på dumpa det kvarteret som jag bodde där vid. Och nedanför lite grann där jag bodde så bodde Knut Larsson och han var ju plåtslagare. De hade även i så sig de hade slakteri så de slaktade det. Och sen nedanför Larssons, det var en stor öppen plats. Där brukade vara marknad med bodar och även kreatur. Och till och med att det var en cirkus och den hette Olofsson som hade den cirkusen. Den platsen du pratar om nu, är det vi kallar för Malmströms nu eller? Nej, det är Lagerhallen. Det är Lagerhallen, ja. Ja, det är det. Ja. Och om vi förtydligar lite, du säger Gäddan 6. Så är det på Storegatan öster om Lagerhallens parkering där hyresrätten är. Ja, det stämmer precis. Precis, ja. Men där låg väl även Osbäckiga skomakarverkstad och allt va? Allt var fjäderfabriken. Ja. Där bodde Reinhold och Rut när de gifte sig. Och sen var skomar och Osbäck lite nedanför där, där bodde ju Gustav tillsammans med sina föräldrar. Och lite längre åt söder till, där var Färjar Johansson, Alva Johansson och hans far, han var färjare. Sen var det Malmström och han har liten smedja där. Och sen var det då lite grann längre botten på Malmström så var den gamle biografen som revs ner senare. Och där intill, mitt emot Malmström, där är Philadelphia. Och sen var Entio strax jämte. Du nämnde Osbäck, skomakarverkstaden Gustav Osbäck, en välkänd skinnjärsbo. Som har haft mycket hyss för sig, det måste väl ha någonting att berätta om honom? Ja, om man ska göra det. Det är preskriberat nu så det är ingen fara. Det var nämligen så att Gustav och Nisse skulle ut en dag och de skulle skjuta ekorra. Och Gustav han hade ju ett gevär. Och när de gick neråt Groparbäcken så kom Forsberg, han var landsfiskal här i Skillingaryd. Och Gustav blev rädd och sa till Nisse att ta du geväret och sätt det innanför din rock så inte jag, Forsberg, får se att jag har något gevär för jag har ingen licens på det, sa Gustav. Och när Nisse stoppade geväret innanför rocken så small det av ett skott och det slog i bakhuvudet på Nisse så att kulan skalades av så den var halv. Och när Nisse sprang in så sa han att Gustav hade skjutit mig i huvudet. Och då tittade pappa efter vad detta var. Då var det en rand, då fick de åka till Lindblom och ta rena denna kula och då var kulan halv. Och långt efter detta som hände när Nisse skulle gå till barberan en gång till Gustav Eriksson och han skulle klippa honom då fick han se den här randen i huvudet och frågade han var han har fått den randen ifrån.
Ja, det var Gustav som hade satt bussar innanför min bussarong så att kulan sköt i skallen och kulan blev halv. Det är dagens sanning. Så han hade verkligen lite änglavakt där, Nisse, då? Ja, det är brodin du pratar om. Min mor, ja. Ja. Men som du berättade om det kvarteret där nere, som jag fattade, det var ju många olika hantverkare och affärer och yrkesgrav. Det måste ju varit riktigt lite centrum i ringarna på det. Det var det, för färjan, de hade ju affär. De sålde lite av varje där nere. Sen var det till exempel Kjellgrens smedja. Johan Kjellgren, Nisse Kjellgren, och hade ju en smidesverkstare. Ivar, han var ju rörläggare. Och ovanpå smedjan, där var sadelmakarverkstad. Och där hade en som hette Stanley Lundahl verkstad. Så han gjorde remmar och verktyg till åkdonen. Men sen lades den också ner, verkstaden. Och där, i den verkstaden, där arbetade Karl Davidsson och Eina och Gustav Johansson, kummin som vi säger. Kummin måste du ha någonting att berätta om? Nej, jag vet inte om honom. Nej, men han arbetade där i alla fall. Jobbade inte Reindahl där också med? Han jobbade där lite tid senare. Hans far var varit med, vet du, Albin Johansson. Han arbetade ju där med. Reinet var det. När det var strejk 1945, då fick vi som arbetade i Tullins, pappa och jag och Nisse, fick gå dit. Och då skulle vi göra en sorts tippkärre, hette det på den tiden, som skulle levereras till Norge. 1945 var det. Då gick vi ju i strejk i 5 månader. Då arbetade vi där. Det blev tillåtet. Annars fick vi inte arbeta för strejkens skull. Var det en riktigt stor strejk då, 75? Ja, det var det. Det var i 6 månader. Jag hade varit inne i exerat 1944, åkte jag in och kom hem i februari, den 13 februari. Då hade jag legat ute i 7,5 månader på Fylge, pansarkryssare. Och kom hem och blev arbetslös i 5,5 månader. Då fick man vända på slantarna på den tiden. Då fick man titta på dem. Då gick det inte att tippa för allt vad man ägde av det. Mm. Och då var du, ja, då var du gift och hade eget boende och allting. Jajamän. Ja. Då bodde vi i Fryborhuset. Mm. Och på den tiden så var du hemma, Rosa. Det var inga damer som jobbade ute och jobbade då? Nej, det har du inte. Och du har alltid varit hemma på grunden? Nej, jag har arbetat på Karlöveriet. Var det 14-15 år? Ja, 15 år. Och sen vi hade byggt. Ja. Om vi pratar lite om pengar. Ni byggde, var det 54 sa du? Ja. Vad kostade det huset att bygga då? Det kostade 49 900 kronor. Och då kan jag tänka mig folk sa det, nu har han tagit sig vatten över huvudstor, hur ska han reda ut det? Nej, det gick bra. Det gick mycket bra i alla fall. Jag var ju hos Stig Nilsson då.
När jag slutade hos, när jag arbetade hos Thulin hade jag 1 krona och 91 öre. Jag hade hantlångan. Och mästaren hade 1 krona och 93 öre. Han hade lite mer. Men när jag slutade hos Thulin så fick jag 3 kronor och 25 öre i timmen. Så det gjorde ju 1,25. Nej, vad gjorde det? 1,30 mer. Ja. Så att det blir ju, det blir en väsentlig höjning på vad jag skulle kunna tjäna. Men jag hade ju aldrig kunnat bygga om jag hade inte haft med 1,90 i timmen. Men om man tittar på att man skulle bygga ett sånt hus idag, skulle det kosta 1,5 miljon. Det har förändrats mycket på den tiden. Vi bodde där i 41 år. För det var det. 41 år bodde vi där. Många säger att det var bättre förr. Och de jämför, de säger att det var mycket billigare, det kostade så och så mycket. Men vad säger ni som har varit med tanke på, var det bättre förr eller är det bättre idag? På ett sätt kan man säga att det var bättre, för det fanns ju varken tv eller radio, hade ju knappt inte råd till att köpa. Det var inte de utbuden till att åka hit och dit som var det i dagens läge. Skulle man någonstans så fick man ta en cykel och åka. Eller fick man gå. På vintern då åkte vi i Sverige, det gick ju bra. På vintern, på sommaren åkte vi cykel. Alla barn har på både gott och ont den tiden. En kunde ju gå handla för 10 kronor och få så mycket som en åkare och bära hem. Men å andra sidan kan det vara svårare att tjäna ihop den 10 ja, var det. Än vad det är att tjäna ihop 1000 kronor idag och handla för. Det är det. Det är det ju. Och hyra där i Fridebrusten bodde jag, det var 20 kronor i månaden. Och när vi flyttade sen till Bengt så blev det här 90 kronor för lägenheten ovanför. Det var ju en kraftig höjning. Ja. Nej, det tjänade ju lite mer när vi bodde där och arbetade hos Stig Nilsson än på Thulins. Du sa, Rosa, att du hade varit på Schakalväveriet. Kan du berätta lite om dig? Vilka som var där och jobbade sånt mer än du och vad ni gjorde där för något? Ja, det var ju dina systrar. Hansa systrar. Ja, säg vad de heter. För det, ja, det var Tullan och det var heter hon Sid, äldsta. Britt. Och så hon här nere. Gun. Var det. Och sen var ju Dahlströms flickor där, Elsie och Margot. Och så var Kennebys flickor alla tre där. Och jag fick rycka in när Svea Karlsson blev sjuk, så det var därför jag fick börja där. Så jag vävde inte utan jag synade alla tygerna. Schakalväveriet, vilket var det? Det fanns ju flera väverier här. Ja, det var, du vet var Kryahuset är. Ja. Mitt emot. Och Schakalväveriet. Ja, det är det som Stacke har som kontor idag. Ja, det är det. Ja. Men du slutade där 1968. Ja, 67. För jag blev sjuk då, så slutade jag. Ja, och jag tycker vi har suttit här en stund och fått med ganska mycket. Det är dags att runda av det här. Sture, vad vill du säga lite sammanfattning av detta och säga till dem som kommer titta på detta om 100 år? Dina barnbarns barnbarns barn. Ja.
några minnen i alla fall har vi kunnat dra fram, särskilt de som har varit roliga. Några dystra minnen, det vill vi inte ta fram, för det är mycket som är dåligt ändå. Den glädjen som vi har fått uppleva i alla fall, både i vårt hem och den gemenskapen som vi har med både våra släktingar och våra grannar som här runt omkring, så har vi en god gemenskap, det måste vi säga. Ingen osämja, ingenting. Glädje och frid med allesammans. Så det är vi tacksamma för i alla fall, att vi har så goda grannar. Jag har ingenting att klaga på. Du bor på den gamla hjärtätiska tomten nu då? Ja. Det måste varit i detta hörnet någonstans, ja, där stugan låg, va? Jag tror att det var här vid cykeln står här utanför. Ja, det är det. Men det var som en upphöjd kulle, det. För den låg ju långt, för den var ju som en stor skog, va? Jajamän, så. Vägen gick in där, så gick det rätt in i, låg det i hörnet här vid. Ja, för stugan syntes knappt från vägen för mig. Det låg i hörnet på tomten här mot Blanchen och så Mobergs. Larsson, där med Våge Larsson, han var boxare. Det har jag aldrig hört talas om. Nej. Våge Larsson, vem var det? Våge Larsson, han halvdrog till Vanja. Var det han de kallade Primus? Nej, Primus. Han var ju halter, vet du. Ja, det stämmer det. Det kommer jag ihåg. Och så har de en syster som heter Vivi. Hon var lika gammal som Nisse Petsson har fru på fritid. Och alla har varit någon upp till 95 år nu. Ja, Vanja och Bengt, de bodde ju där borta med. Ja, visst. Jag minns jag, Vivi. Ja, jo, det. Jo, han var boxare, då. Och det, han, de hade, han boxade ovanför, det var uteslänga där efteråt. De hade slakteri med, de slaktade kreatur, vet du. Var den uteslängan som stod ner mot Barnströms? Ja, visst. Ja. Ja, men. Han hade slakteri där efteråt. Och sen var Larsson och Oskar Rosén. Det var ute och sålde varor. Korv. Kött och korv. Oskar Rosén, det var Walter Rosén, sa det. Ja, han sa det. Ja, och Larsson, vi körde korv. De sålde alla schapiva och de kom till Götafors. Han hade en sån där stor flakavagn och en häst som drog. Och Larsson, han gick alltid in och frågade, och då sa han så här: ska det vara något kött och fläsk idag? Om de sa nej, så ingen kå heller, sa han. Så därför så blir det att de kallar honom Korv i Skinja. De kallar honom Plåtlarsa också. Ja, han var ju Plåtlarsa. Ja. Det var Ove Karlsson där inne med och slaktade sista. Ja, det var. Då brukade jag vara med där och ha Ove. Och sen har vi den brunn utanför på gården. En vattenpump utanpå gården. Ja, det stämmer det. Amen. Då tycker jag att vi bor bra här. Ja, bättre läge kan man knappt ha. Tar vi hem på mammas gata, Sture? Ja. Ni bor ju mitt emellan mig där och Kjell där. Ja, då tackar vi Sture och Rosa så mycket för detta. Och som sagt var, jag återupprepar att detta är den 6 mars år 2003. Tack så mycket.